Hej och välkomna! Nu ska vi till Folktandvården, Västra Vall här i Varberg. Och där ska vi inte träffa någon mindre än Lennart Hedström. Han är tandläkare och forskare. Och det kan bli väldigt, väldigt spännande. Så att häng med! Hej Peter! Välkommen in! Ja, då är jag här hos Lennart Hedström på Folktandvården, Västra Vall. Och sitter bekvämt i den fina stolen och är inte på något vis nervös. I alla fall inte så nervös som man brukar vara när man sitter i en sån här stol. Kan du berätta lite grann om vad det är du pysslar med? Förutom att vara tandläkare. Ja, det här projektet är ju en fortsättning på ett tidigare projekt. Där vi tittade på sån här åderbråck eller egentligen vidgade kärl under tungan. Och hittade ett samband mellan det och patienter som hade ett förhöjt högt blodtryck. Skulle du kunna slänga en blick bara på det hela? Jo, det här projektet då, som sagt, ska vi jobba vidare då med de här högt blodtryck. Men sen finns det då ytterligare ett antal faktorer som ökar risken för att få stroke eller hjärtinfarkt. Och det är då sockersjuka och diabetes och det är förhöjda blodfetter och högt BMI. Och ju fler av de här riskfaktorerna man har, desto större risk löper man att få stroke eller hjärtinfarkt. Så att det är det sambandet vi ska titta lite grann på nu framöver. Lycka till i framtiden nu. Ja. Tack så mycket. Nu är det vinter och skidan hon slinter, så heter det i versen. Vi lever ju i ett land där delar av vårt rike inte har så där jättemycket snö. I vårt fall så får man bege sig upp till Åkulla skidanläggning. Där finns det stora fina snökanoner som sprutar ut härlig snö. Och vad det kan erbjuda, ja det kommer ni få se nu. Hur många besökare har ni på en säsong? Ja, det är faktiskt 20 000 eller mer till och med. Ja. Och det är alltså bara på 2 månader? Det är på 2 månader. Ja, vi har 175 skidpar. 175? Ja, och en 250 par pjäxor. Så att, men när det är som värst, då är allt utlånat. Ja. Då är det tomt i skidförrådet. Jag ser också hur många snökanoner har du här? Ja, det är 10 kanoner ungefär. Ja. Och det är nog en 15 000, 20, ja, mellan 15 och 20 000 kubikmeter som går åt. Ja, det har ni gått folk. Missa inte nu möjligheten att komma hit ut till Åkulla och åka på denna, i denna fina anläggning. Ja. Det kan vi varmt rekommendera. Ja, alla är välkomna. Ja, just det. Självklart. Ja, jag med. Tack för idag. Tack. Tack ska du ha. Man ska börja för mycket på knäna. Har du koll? Har jag koll? Ja, vem har koll? Ja, Sara Åkerlind från Varbergs Sparbank, hon har koll. Hon är nämligen drivande i skolprojektet Koll. Och där lär man ut till skolbarn i skolorna i Varbergs kommun om privatekonomi och hur man får det hela till att gå ihop. En viktig aspekt. Nu står jag här på Furubergsskolan i Varberg och bläddrar en liten bok som heter Den lustiga lilla gubben, en räknesaga. Och det här med att räkna och hålla ordning på sin ekonomi, det är ju väldigt viktigt. Ja, det här med skola, ekonomi, pengar, veckopeng, allt vad man kan tänka sig då. Mm. Det är sånt som du har stenkoll på. Ja, precis. Ja, absolut. Och ett projekt som startade 2014, finansieras av Sparbanksstiftelsen Varberg. Ja. Och du åker alltså ut i skolor och pratar med elever och berättar hur det är att då hålla i ekonomin. Mm. De här bilderna som vi ser här, massa olika grejer, och så ska de placera ut dem från billigast till dyrast. Men det här är jätteintressant och väldigt, väldigt bra. För jag menar, då innebär detta att barnen lär sig och slipper då att hamna till exempel
i programmet Lyxfällan. Precis. Ja. De blir ju medvetna om att saker och ting kostar pengar. Just det. Och vad saker kostar relativt till andra saker. Mm, just det. Till varandra. Vi ska nu få se ett inslag ifrån potential.vbg. Och ja, jag kommer samtala lite grann med Linda Björk och hon ska berätta för oss om verksamheten där. Då sitter vi här i Ventilohuset på Birger Svenssons väg hos Potential VBG. Och framför mig så sitter Linda Björk. Ja, Linda, kan du inte bara berätta lite grann om en dag på Potential? Ni förstår att det är mycket som händer här. Ja, det är varierande får jag säga. Mycket inspiration och många möten med allt ifrån entreprenörer som sitter på affärsidé bara. Eller startups eller sådana som har varit igång i 5-10 år. Men även i stora och mellanstora bolag. Och vi försöker ju matcha bland annat kompetensen som de här entreprenörerna sitter med de stora bolagen. Linda, kan du inte bara förklara lite grann, vad är Potential? Jo, vi är helt medfinansierade från Varbergs sparbanksstiftelse. Och vi blev då tilldelade 20 miljoner som vi har att kunna hjälpa Varbergs näringsliv med under 5 år och starta upp en företagsinkubator här i Varberg. Ja. Och under de här 2 första åren så har vi haft hela över 100 entreprenörer som har klivit över tröskeln. Och vi arbetar kontinuerligt med ungefär 20-30 företagare samtidigt. Och sedan så är de i den här inkubatorprocessen och där slussas ju både in och ut entreprenörer. Men vi har jobbat med allt ifrån stora maskiner som ska produceras till tjänstebolag. Så det är väldigt variation och mycket roligt. Nu ska vi till skatehallen här i Varberg och jag känner mig väl hemma stad i dessa lokaler, förstår ni, med kidsen. Och ja, titta och njuta. Nu är vi här i Varbergs skatehall på Tingsgatan och framför mig så har jag Krille. Jajamän. Trevligt att vara här. Tack samma. Ja, ni har varit här sedan i början på december. Jajamän, 4 december hade vi invigning. Ja, fantastiskt. Har det gått bra då? Det har gått jättebra. Ja. Vi har redan växt ur lokalerna kan man säga. Ni har gjort det? Ja, nästan. Det var jättemycket folk. Ser det är väldigt mycket folk här då. Ja, så det är jättekul här. Ja. Ni har också delat upp det lite grann med olika dagar för olika ämnen. Ja, precis. Ja, måndagar har vi ju tjejskate så det är bara för tjejer. Och på tisdag, onsdag, torsdag är öppet för alla. Lördagar förmiddag så har vi nybörjare och sen eftermiddagarna på lördag har vi för alla. Söndagar så har vi på förmiddagen för de som har fyllt 30, både tjejer och killar. Ja, jag tror det var gubbe och gumma. Ja, gubbe och och jag ser också någonting som slår när man kommer hit, det är alltså den omtanken om varandra. Man ser liksom att folk tar hand om varandra, hjälper varandra. Det är liksom inget revirtänk alls, utan vi har varit noga med liksom och vi fostrar dem som är här att man ska visa hänsyn. Alla ska liksom få vara med och åka lika mycket. Och så att det finns någonting som heter snejka. Det är att man åker före alla andra och sådär. Ja. Och sånt vill vi inte ha här. Nej, utan här inget ska alla, snejkande. Inget snejkande. Här ska alla få åka lika mycket. Och det är viktigt att ha hänsyn till alla. Ja. Visa respekt för alla, vem man än är. Liksom här. Ja.